som sitter hemma just nu och tänker att oj vad roligt det hade varit här och spelat Smash och varit med i gemenskapen. Ni är så välkomna. Kom bara hit och spela med oss. Och de är redan inne i det. Mike Hagger säger vi kör. Bordet är lite trasigt så lutar inte. Okej, absolut. Kan jag varna. Så det inte går sönder och det sker en olycka här. Snabbt stort från Mike Hagger här på Game Time. Oj, jag såg inte ens det där. Titta bort några sekunder, missar det totalt. Man blinkar och Mike Hagger är ju on fire nu. Det fortsätter bli helt överkörd. Han kör igenom Isian. Han kör igenom Game Time och han kommer möta dig. Det vet vi inte än. Oh! Run fast forward smash. The tap up. Oh, där har vi det. Jag vill inte säga för Game mycket. Game Time kliar sig i röven mellan stocks. Gaby Time har såklart en solklar chans mot Mike Hagger här. Han är en väldigt duktig smash-spelare som ni som har suttit kvar i streamen har sett. Man ska aldrig räkna ut honom. Han tog 2 games av CV. Rankad 3. Oj. Cool. Rankad 3 här i Göteborg så att... Vem sa du? Kalle W, ja. Ja, Gaby Time tog... Kalle W till Game 5. Ja, exakt. Så att det säger en del om hans skill level liksom. Gaby Time rankad 14 tror jag i Göteborg. Så extrem upset att han ens kan komma i närheten av tredje rankade spelaren här. Ja, nej, det tycker jag, det tycker vi om. Det gillar vi. Det tycker vi om. Nästan Ken Kombon, men dör för det istället. Dör för det. Ja, vad säger du om dina matchupen? Vi har inte sett den här innan idag, va? Eller? Vi såg Gaby Time spela mot Moosey på stream förut. Ja, och också, oj vad dum jag, och vi såg den även förstöra. Kallar du det? Och nu ser vi den tyvärr bli förstörd. Vad är det som Mike Hagger har som inte CV's Fox har? Det frågar jag ut till alla er i chatten. Ni får gärna skriva till oss och säga det. Vill Isian, boss commentator, hoppa in där? Isian får jättegärna. Isian, snälla kom. Snälla, kom. Nej, men jag vill prata med... Nu sätts Isian här när vi går in i den andra matchen, men... Vad du säger om din match mot Mike Hagger? Vad har han för styrkor? För du fick uppenbarligen your ass beat against Mike Hagger. Han är duktig, den jäveln. Citat här. Han är rutinerad. Han är rutinerad. Vet vad han ska göra. Bättre än mig. Men är han bättre än Game Time? Vad tror du? Ser ut så. Han tog game 1, men Game Time är på FD nu. Och vi snackar Tipper Town. Jag ska bara till streamen. Isian tar upp streamen. Skriv gärna till oss och säg vad ni tycker om matcherna, om oss och om livet kanske. Om man har något roligt att skriv vad ni vill, vi lyssnar. Ja, exakt, vi lyssnar, det kommer vi göra. Ledgestalar, Gaby Time, kanske inte var det smartaste optionet just där, för Mike Hagger fick free edgeguard och tar inte hem det, grabben. Ajajaj. Chain grab, sen måste ju nästan sitta från Gaby Time. Absolut. För att kunna ta hem det här mot Mike Hagger. Vart var de, Jimmy? De var på Battlefield. Classic. Han blev lite DI-trappad där. DI-traps. Oh, we got those, baby. We got those. Jag vet inte, varför ska jag kommentera? Jag är inte så glad. Du är inte så glad? Nej, men varför är du inte glad? Du förlorade mot Mike Hagger. Men du tog faktiskt hem en vinst mot Spaghet. Faktiskt du ska ha cred för. Och den femte bästa spelaren här sa att han aldrig sett dig spela så bra. Så att du borde inte vara något annat än glad. Jag vet, men... Du har en vinnarskalle. Alltså, Kagg ska vinna om man nu ska säga så. Ja, men, exakt. Du vill ha, jag förstår det helt och hållet, men jag är ju sålt över dig. Tack. Jag känner det att min personliga... Jag hörde dock konstant under spagettmatchen hur alla bara hejade sönder på spaggen och roastade mig konstant alltså. Det har blivit en del roast om Ebba lyssnar på streamen. Nej, jag vann för Ebba, my debate. Om hon lyssnar så säger jag förlåt för allt vi kan ha nämnt. I alla fall, vi fortsätter med matchen. Ja, jag behåller det här jämt alltså, det är Gaby har spelat så jävla bra idag. Ja, Gaby fucking town alltså. Men vet vad det beror på då att Gaby har Nej. Han fick möta mig på. Jag tror han faktiskt fick självförtroendet därifrån kan jag bara säga snabbt. Där går game 2. Mike Hagger. Gabban spelar jävligt bra idag. Men jag höll det närmare mot Mike. Där var han ju död.
Det är så. Du säger det nu, du call it like this. Jag måste säga att detta är lite ändå av en historisk vändpunkt i Smash Sverige. Mm. När Mike Hager kommer efter flera, nästan miljoner år av att ha spelat detta spelet och byter sin main, eller ja, kör en Fox Ride or Die. Ja. Och det, det är ändå props att han har mött John och typ bättre spelare och legat under och förlorat allt på det och så han bara fortsatt spela. Han har liksom, han ger sig inte. Han ger sig inte och det är ett känt drag hos en bra spelare. Absolut. Att man ger inte upp. Det är väldigt vanligt att när man håller på att byta main och det går lite sämre så byter man snabbt till sin gamla som man är comfortable med. Så får man... Gaby time! Looking like Mewtwo King! Men i alla fall, ja, det är ju som du säger. Eller om man kör till exempel Falco och kör CB hela tiden. Så då kan man inte ge upp. Jag vet inte, den taktiken funkar inte så bra för mig den, idag. Det kallas officiellt för Issa nu och bara CB på stage. Officiellt, det har den gjort ett tag. Ja, ett tag, okej. Om det är någon från... han är det för stad? Linköping, Sebson. Sebson, är du här? Sebson, ja, are you here? Crewbatten på Gaston. Det är bland det första jag gjorde där var CB av banan. Samma sak med... Fick du ett brostack? Nej, det fick jag inte. Oj. Det var ett crewbattle. Man ger ingen jävla brostacks i crewbattle. Okej. Var det väl inte. Men Lidköping eller Linköping? Ja, något ställe. Det var inte Göteborg i alla fall. Nej, det är det som... Ja, och sen en annan gång då, 2-2 mot våran mainman Dragos. Ja. 4 sekunder, bra känsla. 4 sekunder in matchen, Sidbra stage. Det är Dissian. Dissian, det är det vi snackar om. Och Gaby time, han säger att jag tänker inte förlora en till match. Den går inte att chillgrabba. Så man får bara wavedash tillbaka. Ja, det är så. Jag vet inte, men jag hörde någon dö. Jag vet inte, vi kan säga vad som händer inne. Vi hör ju lite vad som händer. Ja, vi hör ju lite vad som händer, tyvärr. Men... Jag måste säga, bara fun fact for the stream boys. Jag hade hörlurar på mig, men jag lyssnade inte på något. För ni undrade lite vad jag lyssnade på där. Ja, det är så jag gissade. Jag försökte bara dämpa er. Ja, jag gissade på Bryson Tiller. Snygga mindgames där. Ja, jag vet. Det var lite bra jobbat där faktiskt. Fast vi trashtalkade en del ändå. Så att jag hörde ju er hela tiden. Ja. Men det var lite dämpat. Det var ju bättre än ingenting. Liksom. Jag slapp ju göra en roast sen mot spaghetti. Liksom. Vad hade pengarna gått till? Om du hade vunnit idag. Hade om jag hade vunnit mest, ja. Om jag hade slått kagg hade jag varit in i money. Nej, det inte. Nej, du hade fått vinna den här mot Gaby time. Och det är inte helt enkelt. Du förlorade hela stenen. Oj, det är slut. Det är slut. Det går fort när man har roligt. Jag har inte pet så mycket attention.